Du ska tänka på det, den dagen när vi vaknar på morgonen och inte har ont någon jävrastans, då är vi döda. Och drack och pinka och pinka och drack och drack och pinka och pinka och drack. Och där är det ju viktigt att man är i fas. Sket sig direkt, jag heter ju Carl Thomas, det blir ju K.T. Pettersson. 8 flak folköl i en får konsul GT. Fan, det var knappt plats till oss. Jag kan inte hemma i Halmstad backa rätt upp i röven på Per Gessles Ferrari och gå ut och säga vi kan skratta åt det nu.